Idag har jag tänkt att göra ett kort. Mottagaren av kortet har det lite tufft med sjukdom och jag vill skicka lite uppmuntran. Så vi sätter igång. Den här videon kommer jag redigera så den blir tyst. Jag kommer skriva i videon vad det är för material jag använder.
Mm.